Men jag kan hjälpa dig. Jag kan torka på mig själv. Vad är det som har hänt? Fanns sand i ölen. Markus, du vet att jag gillar det ändå för att jag råkar spela sand. Marcus. Det låter ju bra. Ja, ja, du vet att jag gör det. Du behöver inte kläta på mig. Oh! Mille! Mille!